köksbordet och chipsen från era händer. Och ge en stor applåd till kvällens allsångsledare Cornelius Lönnmark. Ja då! Malmö, Sverige, världen, vi är tillbaka på KBC. Och som vi har längtat efter er. Nu undrar ni kanske, vad har hänt sen förra gången? Ja, det är inte så mycket. Jag har köpt en lite större hatt. Jag har undrat mig lite mer tyg på skjortan. Och sen har jag huttat mina skor. Men det är ingen modegrej, det är rent värmetekniskt. Och vad kommer vi göra idag? Precis som vanligt kommer vi sjunga så många låtar vi hinner på en timme för just det. Och ni ska sjunga med oss på den lilla textramsan som ni kanske har på er tv-apparat där hemma. Och så nu är det dags för er som lökar er i tv-soffan. För er som ligger på den omåttligt populära spikmattan. Eller för er som sitter på Sergels torg. Det är dags att resa er upp, för nu sjunger vi på temat
kan inte få upp min kokosnöt. Alla sätt jag prövat har varit fel. Med min lilla yxa högast tills jag blev stel. Bordet fick hack, paketgubben sprack, men nöten den var hel. Ja, det var jag kan inte få upp min kokosnöt. Nej, inte än, med hammare och spik. Var väg nu har små märken här och var, men det är bara kokosnöten som är selig. Ja, för det är bara kokosnöten som är selig. Allt det andra verkar mera kalabali. Säg minst en flygen far, glöm den i duran. För det är bara kokosnöten som är selig. Ja, ja, det är bara kokosnöten som är selig. Allt det andra verkar mera pyromanik. Brandkostjobb blir lätt det enklaste de sett. Ja, det är bara kokosnöten som är sig lik. Va? För det är bara kokosnöten som är sig lik. Ja, det är bara kokosnöten. Ja, det är bara kokosnöten. Ja, det är bara kokosnöten som är sig lik. Ja, då! Va? Kokosnöten, den är min själ sig lik fortfarande. Det är inte klokt. Men då är vi igång, om ni inte har fattat det. Visst är det skönt, pojkar, va? Det är en lagom hetta här på scenen, va? Jag trodde ändå skulle vara svalt och skönt här uppe. Men det är det icke. Men vi är så glada att vara igång. Och vi har ju pratat mycket sommar. Hur ska vi toppa förra showen? Vad ska vi köra för nummer för tid? Det har vi haft i sommar, det kan jag lova er. Men så kommer vi för att börja prata, vad ska vi spela? Och när vi var unga och oförstörda, lite sådär tuffa, då älskar vi ju natten. Alltså vi älskar att besjunga natten. Och vi levde efter devisen Carpe Nocte. Och Danne där borta, han till och med tatuerade in det på svanken så. Carpe Nocte. Det var snyggt, det var smart redan då. Men nu så här liksom, nu har vi 3, 6, 9, 10, 12 barn har vi. Så här, 12 barn senare och ganska nära till pensionen så är det lite göttigare med dagen har vi börjat tugga. Och därför ska vi nu sjunga på temat dag. Allt av värde varenda månad den 24:e. Och i samma stund som lönen går att nå ska vi finnas ut och handlas. Hela klädskåpet förvandlas. Ser man svurigt alimera, äta nudlar ifrån Tokyo. Ska hela ens gäng ut på en säng och sätta spett på varje peng. Då finns det är något som man verkligen vet. Den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar det. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är värt att leva fattigt en dag om man får vara kung för en dag. En mer dag! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sorgorna och alla bekymmer. Om en ställningen är svag så sjung med välbehag. Ah, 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 ah. Då blir det bättre och bättre dag för dag. Då blir det bättre och bättre dag för dag. Ja, det blir bättre och bättre dag för dag. Once upon a time there was a tavern where we used to race a glass or two. Remember how we laughed away the hours and dreamed of all the great things we would do. Okay, anyway, those were then days, my friend. We thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life. Away. La la
måndag, tisdag, onsdag, torsdag, hela veckan lång. Just när mörka skyar sänker sig, jämna solen går i moln för mig, hoppas jag att regnet snart tar slut och att blommorna slår ut. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans, allt är bara lek och sång. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan gång till nästa gång. Händer det att du får långt, långt bort och att jag kan få följa dig, då känns livet ganska trist och kort tills vi möts igen, min vän. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Hela livet blir en dans, allt är bara lek och sång. Då blir det lördag hela veckan, lördag hela veckan, lördag hela veckan lång. Lördag hela veckan lång till nästa gång. Jag är svalt på scenen, känner jag. Efter den här fina accelerandodansen, va? Helt underbart. Alltså, jag vet inte om ni missade det, men alltså, det kommer med ett insikt. Vi har alltså 12 barn tillsammans. Ja. Hur fan gick det till? Va? Det är unga man. Men alltså, det jag är ganska säker på för oss alla, det är ju att allting började med en kyss. Så tror jag i alla fall. Och därför är det ett gyllene tillfälle att sjunga på temat kyssar. Kiss! Ja, sen, vi behöver inte gå vidare in på vad som hände mer sen. För jag, det fattar ju folk. Men eftersom vi är moderna män allihopa så gick ju, som man i Tyskland säger, våra vägar till ett Geburtshaus. Eller förlossningsanstalt som det hette i Sverige förr i tiden. Nu heter det ju BB. Där slutar våra dagar, slutar inte där. Jag kan säga, våra barns dagar börjar, kan vi väl sammanfatta det så. Men jag tycker det är ett gyllene... Vet du förresten, Ralle? Du har stått tyst länge nu. Vad heter det första BB i världen? Alltså inget skämt utan på riktigt. Men jag kan vara skämt. Ja, ja, men det, jag kan berätta för dig. Det första, det var i Paris och det hette Hotel Dieu. Alltså Guds hotell. Nu har jag lärt dig någonting. Men nu skiter du det. För nu sjunger vi på temat BB. Chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when they come for you? We'll be right back.
really gets me high. Bam-a-lam, you know that's no lie. Bam-a-lam, she's so rock steady. Bam-a-lam, she's always ready. Bam-a-lam, whoa, Black Betty. Bam-a-lam, whoa, Black Betty. Bam-a-lam. Getting so hard, living with the things you do to me. My dreams are getting so strange. I like to tell you everything that I see. Wow, was he mad in the back? As a matter of fact, his eyes are as red as the sun. And the girl in the corner that no one ignored, 'cause she thinks she's a passionate one. Wow, yes, like lightning. Everybody was frightening, and the music was soothing, and the all started grooving. Yeah, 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 yeah. As a man in the back said, everyone in fact could have turned into a ballroom blitz. And the girl at the corner said, boy, I wanna wanna wait to turn into a ballroom blitz. Ballroom blitz, ballroom blitz, ballroom blitz, ballroom blitz. It's ballroom blitz. Ja visst, så fick jag komma in och vara med på slutklämmen. Nu har vi alltså besjunget Baby. Och det är helt fantastiskt. Vet vi också kommer tänka på här nu? Nu kan jag säga, nu är våra barn stolta över oss. Det vet ni varför? Det var när vi gjorde den här medelålderskris reggae-rappen i form av Bad Boys. Det var inte ett öga tårt där hemma. Eller hur barn? Nu är ni stolta över våra medelåldersfädrar. Det skulle jag säga. Men nu är det så, det finns ju tre sätt att få barn på. Känner du till alla de tre alla där? Vi börjar med den första som man kallar i folkmun det normala sättet. Har du varit med om det? Om du är lika svettig som vi nu menar. Alltså, ja, precis. Det jobbiga sättet som man säger. Det är ju ett ju. Sen är det ju två. Det är om man lyckas bli befruktad av Gud. Det är inte jättevanligt. Men Josefs fru Maria, hon lyckades med det. Hon blir inte så svettig som vi är. Nej, jag tror det gick lite så snabbare. Hon rätt var, oj, så är det, var det klart. Och sen finns det tredje sättet. Egentligen det sättet som vi förespråkar. Det smidiga sättet. Det är när man gör beställningen direkt hos storken. Kommer att leverera, det är ju kanonsmidigt. Och senast jag kollade så är ju storken ett djur. Och därför tycker jag att vi besjunger temat djur! Come and go, you come and go. Love.
smile with the rising sun. Free little bird, reach by my doorstep, singing sweet songs, a melody pure and true. Say it. This is my message to you. Everybody's heard about the bird. When the bird, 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 the bird, the weather, when the bird, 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 when the bird, the weather, when the bird, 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 the weather, when the bird, bird, the bird, the weather, when the bird, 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 when the bird, the weather, when the bird, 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 when the bird, the weather, when the bird, bird, the bird, the weather, bird, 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 when the bird, the weather, when the bird, bird, that is the weather, when the bird, bird, the bird, the weather, when the bird, bird. Det var sent en kväll, jag hade spelat på en mark. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord, får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betalt. Och det här kan ni där hemma. Får man ta? Han är. Ja då. Och han är klok och fin och skatten är betalt. Får man det du spelar man, då blir man glad. Får man det du spelar man, då blir man glad. Får man det du spelar man, då blir jag glad. Yeah! Så, jag vet inte.
Noterar ni precis hattbytet? Händer det inte någonting där? Det är ren magi, de sakerna jag gör ibland. Man fattar, hur gör den här mannen allt det här? Jo, det var ett hattbyte, men sen får jag också dubbelt betalt av alla som swishar. Jag har ett eget konto, bara hattbyte, hattbyte. Men så här, jag har oerhört goda nyheter, pojkar. Äntligen. Det är så här, vi är sponsrade! Va? Jo då, ni kan aldrig gissa vem. Man kan tro att det är kulturdepartementet, men så är det inte. De håller fortfarande näringsförbud på oss. Så de är det inte. Utan, vet du om det? Utbildningsradion! Va? Ja, med summan 120 miljoner. Tyvärr inte var. Vi är tvungna att dela på dem, så att säga. Men alltså, det är att vi får en del förpliktelser nu. Vi är ändå sponsrade. Då är vi i allmänhetens tjänst för att folkbilda er. Det håller inte de sakerna jag gjorde förra gången här. Förra gången för så, då stod jag och rabbla alla 11 tyska spelare som gick in i VM-finalen 1990 på San Siro mot Argentina. Nej, så utbildningsradion, du måste ta det ett steg till. Okej, 120 miljoner. Det finns det 11 länder i världen som har över 120 miljoner människor. Och jag tar dem i storleksordning då, kanske. För ja, det är så här, då är det Kina, Indien, USA, Indonesien, Pakistan, Brasilien, Nigeria, Bangladesh, Ryssland, Mexiko, Japan. Tack, Robert, klart, kom ut! Ni kan kolla det där hemma om ni hann med. Alltså, annars kan ni ta det. Ibland tar man dubbel hastighet här, tror man. För jag har liksom druckit en trippel express. Jag kan inte ens snacka längre. Men skit i det, nu är vi ändå inne på geografin. Och det är också hög tid att presentera bandet. Utbildningsradion kräver det. Det måste vara med i den här folkbildande grejen. Så det börjar här bakom de här rytmiska cirklarna. Sitter det en mycket trevlig ung herre. Och nu tänkte jag presentera då med ett litet epitet. Alltså, den huvudstaden i världen som jag tycker liksom klär deras karaktär. Och det tycker jag du hamrar så där förbaskat. Och då är det Burkina Fasos huvudstad. Så du går numera under epitetet Pontus Ouagadougou Berggrensson. Där kommer också en bild på Ouagadougou. Det är ju inte deras... Du fattar inte, jag förklarar. Ouagadougou, Ouagadougou. Jag vet, du är fortfarande trubbis. Ja, ja, tack, tack så mycket. Tack. Men det som ni ser på bilden där, det är deras nationalmonument. Det var ju klass 6A i Ouagadougou som fick ett gäng duploklossar. Så skulle de bygga Eiffeltornet. Det blev det så. Jag tror det vet. Det sista är inte säkert att det blir sant. Det får ni kolla med utbildningsradion. Men det går vi vidare här. Bakom 88 gånger 2 tangenter. 176 tangenter i olika färger har jag fått lära mig. Det är ju inte klokt. Men då är det, du får absolut inte shotta någonting. Det är helt nok med shottarna för dig, för det är för mycket att hålla reda på. Men du är det jäkla tur att Mauritaniens huvudstad heter följande. Därför blir du Daniel Knockshot Berggrensson. Där har vi en bild på Knockshot. Har du varit där, Daniel? Jag har inte varit där igen. Nej, men det ligger 2 flygbiljetter och väntar till dig. Vi åker direkt efter gig till Knockshot. Sen går vi över till bandets medicinman. Mannen, den personifierade kärleksguruna. Va? Baktaktens världsmästare. Vad är det? Vår gitarrkung. Det finns bara en stad som vi kan ta med. Och det är ju naturligtvis Sebastian Kingston Lilja. Och här har jag hittat ett vykort från 1971. Tack. Och du ser här att liksom allt går Reagans färg. Det är gult, det är rött och det är grönt. Och sen är det, var det någon idiot som har lagt in en orange blomma där och förstör hela vykortet, så att säga. Men sen går vi vidare här på min högra sida bakom basgitarren, gott folk. Det är ju när jag lärde mig spela bas, eller lärde, när jag hjälpte av en halvpackad musiklärare en gång, så lärde han mig liksom ett komp man skulle ta som en huvudstad. Och du är så här, Rasmus Amsterdam Berggrensson. Kan du Amsterdam-kompet? Ja, jag tror det. Hade jag varit där nu hade jag bytt instrument. Men däremot så ser den husbåten där. Du ser lite ut på att kunna bo i en sån här. Jag kan se dig bo på en husbåt i Amsterdam. Eller hur? Ja, nu var du inte upp, Micke, så ni hörde inte vad han sa. Men sen är det ju lilla jag. Sen är det lilla jag. Vem är då jag? Jo, jag är bordus. Och jag svär på en konstig dialekt för många. Och jag överdriver något enormt. Så då finns det bara en huvudstad i världen. Det är nämligen Cornelius Ystad Lövmark. Ja, och det är den gatan jag är uppvuxen nu. Alltså inte där det står studiefrämjandet. Där det är huset efter, så att säga. Men nu kanske då Ystad är väl ingen huvudstad. Jo, frågan är mig, Ernst Hugo Järregård eller vilken full Wallander turist som helst. Så är det så. Men nu är så inne på... Alltså, nu har jag snackat ihjäl, men nu swisha in 2 öl till mig, för nu måste jag sitta ner en kvart. För nu ska vi sjunga på ett tema på ett huvudstad, en huvudstad i Europa som heter London. Varsågoda, hej! Hej!
Have you seen the old man in his closed down market, kicking out the papers with his worn out shoes? In his eyes you see no pride, and a loosely at his side, yesterday's paper telling yesterday's news. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't shine? So let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. I show you something to make you change your mind. Jag vet inte om ni kanske noterade, men jag har bytt hatt igen. Ja. Eller hatt och hatt, det här är ju med en krona som jag fick av Queen Elizabeth. Den första faktiskt, inte hon som är nu, utan det var lite längre tillbaka. Ja, men nu undrar vi alltså, var ska man bo någonstans om man inte bor i Buckingham Palace? Jo, det är alltså, ska man bo på det lilla pittoreska huset på Österlen ute på landet? Eller ska man bo mitt i smeten på Lilla Torg? Ja, det är, vad tycker du, Hallberg? Jag tänker, om man flyttar Buckingham tänk, det klarar till inte. Lilla Torg. Kanske. Ja, det tror du. Ja, jag ska kolla in på det. Jag ringer sen och kollar. Men det är ju svårt. Skällby och Järup, det är ju varken landet eller staden. Det är ju med någon slags förort bara. Men alltså, ska man bo i landet, alltså, ska man bo i Helsingborg eller Malmö, det vill säga landet eller staden? Det vet man inte riktigt. Men därför kör vi nu landet versus staden. Let's do it. Vem är landet? Maja där. Almost heaven. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads take me home to the place. Mountain mama, take me home.
be home. Country road. Stone and red oak, cause here we go. Fun and pushed on, for new human beings, but all is gone yet I don't. If he's catching from slow, so like a bird of a storm, doing the dog in the storm. Honey, full of some fun. Wow, wow, wow. Become an input hawk, no confronting beat, or save it to my bay. Who bend the same for throwing your cream on his snap, who like it up and on a shade. The eyes can lay, be live on the rain. So come, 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 be done to me. Be proud and come, but drink a tears, me. When ain't there me, a empty mayo. Say what a taco, hey. Let's go near for a storm. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go near for a storm. Oh, it's a storm, so you'll be shining. For me, bang, I'll be sipping on. I'll drag a brood, I'll have it all split and spot. Det här kan ni sjunga med! Vi står
Jag tror jag svimmar. Ja, men du, nu får ni jättegärna swisha ut till mig, för där gick de sista blodkärlen jag hade kvar i min stackars lille hjärna. Men det är så, vet vad som är riktigt sorgligt? Berätta. Det är att vi är inne på sista temat nu. Alltså, tiden går så snabbt när det är varmt, höll jag på att säga. Men det är så här, så nu om ni inte har fattat det, så är det dags att dansa hemma i tv-sofforna. Dansa och sjunga. Och mina barn sitter hemma, kör varenda TikTok-dans ni kan nu i soffan. Ät socker, det gäller alla vuxna och barn. Och så nu sjunger vi på temat dans! Physical kryptonite, help us to the base and the fading light. Oh, we were bound to get together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, tusen gång i hela ordenshuset när Sofia spränger kjolen i en kom. Det klös i klarinetten när hon svänger med kvintetten. Folk blir vilda, Sofia dansar go-go. Varje kar är yr i lysten, det är böljegång i bysten. Hela salen brakar loss och skriker mera. Och hon kan få sälj i stricken när hon dansar framför micken. Musiken brakar loss i ett helvetesfråd. Det är bara glada dagar, det är inte någon som klagar. När Sofia dansar go-go är hela salen med.
och veckan drar Sofia hem till fyra barn och man utanför kumlan. Hon ska maga mat och duka och ta vara på sin sjuka man när han varit ut med grabbarna och rumlat. Pysslar om och laga mat, det är alltid något på fart. Det är bara att gå loss på instrumenten. Hon får sno och gno städa ifrån måndag och till fredag, medan lördag middag kommer är det stopp. Då är det bara glada dagar, det är inte någon som klagar. När Sofia dansar go-go är hela salen med. Mina damer och herrar, det är vi som är världens snabbaste allsång. Vi hoppas ni har haft en fantastiskt trevlig kväll. Det är inte för sent att swisha lite efterfest ut till mig. Men nu, gott folk, nu tycker jag det viktigaste kommer ikväll. Nu tjubidua vi hem hela den här kalasen! Tjubidua, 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 tjubidua. Tjubidua, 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 tjubidua. Nej, ha? Nej, va? Nej. Ska vi verkligen? Ja, vi ska verkligen. Alltså, här gick jag ner på knä och hade mig. Och, va? Det är inte bara jag som ska jobba Rasmus Bergensson. Va? Men du måste ju, det blev ju inget direkt om Tyskland idag. Jag är så, vi måste höra inte lite tysk i ordningsgården. Jag gör inte. Gör det. Jag gör det inte. Swisha in, så gör han det. Swisha okay, in, gör han det. Okej, okay, börja swisha nu då. Se till om man har swishat klart. Jag gör det direkt, kolla här. Det är öl jag vill ha, det är öl jag vill ha. Så jag swishat, kolla. Okej, okay, vi kör, vi kör. Enligt traditionen, Kalle, okay, Rasmus Bergensson. Vi måste ju avsluta så här, va? Vi är salen tillsammans, ein jodelgehabe på flabben. Då kör vi, räck vi in mig, på ein, tyska. Swishat. Det är bara jag får kolla, jag får kolla mycket. Skrev så här, kan han det snabbare stå här? Så swishar vi mer. Ja, så, då ser du så swishar vi tre gånger så mycket, sa du. Sen skrev du, titta själv, titta. Så det är bara gör din grej. Öka då. Snälla, öka då, snälla. Tack så mycket för oss, det är alltid underbart att fungera. Var ni än nu sitter någonstans har vi ingen aning om. Men tack för oss, vi hoppas få möta er live snart, väldigt snart. Tack för oss. Det är varmt, Cornelius. Stäng av hans mick. Tack! Ni stängde inte av micken, ni är så jäkla onödigt. Tack för det.